på banan Annie Wattström. Rider på Elektra, Gislaved Anderssons ridklubb. 12, Jenny Lundin också välkommen in. Och 13, Ellen Frödeberg håller sig beredd. Jenny Lundin. Sunset Shadow, Kalmar Hästsportklubb. 13, Ellen Frödeberg också välkommen in. Och 14, Matilda Håkansson håller sig beredd. Annie hade 4 fel, 67, 49 och totalt 9 fel.